Hallå. Nej, men jag sitter här i lobbyn själv. Om du andas. Glöm inte andas också. Kan stänga munnen. Sjukdom. Ännu bättre att kunna andas då. Ja, kör vi nu. Bort med varsinbana. Bort med vartyg. Overpass. Var är Mal nu då? Där är han. Yeah. I min train. Train är vi bra på. Maralito. Jag ska bara hämta en balja kaffe. Va? Du kommer inte kunna sova. Eller men, kanske jobba nät. Ja, man kan inte dra den där jävla sexskämt. Då... Han är så pryd. Ja. Säg det till honom nu att vi bara drar. Han är inte pryd bakom stängda dörrar. Eller hur? Eller i så fall. Va? Färdig till Pontus nu så kommer han bara ihihihi. Söker ni, undrar? Ja, vi söker nu. De söker nu, så du kan ta det lugnt. Danny, har inte du något sånt oskyldigt sexskämt? Alltså någon sån fräckis bara? Jo, men vi kom upp fram till något nytt igår. Att sträcka pussy. Men åh. Ja, det är skönt att sträcka pussy. Nej, men 10 minuter senare. Hallå. Jag tyckte att skaka huvudet så poletten trillade ner. Den är rätt svår. Alltså. Men varför kör inte du blogg och sånt som alla andra? Jag? Ja. Ja, för att jag har inget intressant att dela med mig av, ska jag säga. Det var det väl? Du är faktiskt en intressant person. Nej, jag går runt i pyjamas, jag är osminkad. Nej, alltså, ingenting. Jag hörde nog det. Nej, men nu, nej, ta inte lurarna, nu sitter jag här. Har någon skrikit Åsa hämta kaptensbinden efter dig någon gång nu? Ja, nu har jag tagit på binden. Videorna släpptes. På ditt genkropps, det säger jag inte. Är binden på? Binden är på. Du är jättepryd när det kommer till sådana saker. Annars, har ni pratat med allting? Vad fan händer? Kör vi. Släpper vi dig. Släpper vi dig. Kokar du dig? Nej, alltså steppar vi B. Är det ärlig? Nej, det har jag. Är du med eller vad ska vi? Ja. En ärlig. Vänta, det händer grejer här. En bombtåget. Hallå, hör ni mig? Nej. Är det någon som hör till det? Ja, är en död av. Vad gör ni? Olof. Ja, men herregud. Kåte. Spring du rätt ut med utan att säga någonting, diva. Vem? Du, man, du pratar ju inte. Vad snackar du nu om? Du sprang rätt ut och dog, eller? Ja, nej, men det var mitt för att du dog. Nu springer jag mot Ali. Snyggt. Går in i Ali. Jag springer ut Ali, höger sida. Han är där. Han ska ha 90. Han har 10 uppe. 10 uppe! Nej, de var 2. Det. 10 uppe, hörde han. En Ivy. En popcorn i Olof. Vad äter du, Marley? Kyckling, Tarik. Jag är lagt nu i alla fall. Ja, vi skulle... Det någon snabbare smak vill jag ha, Tim. Ja. Tim. Snabbare smak. Ja. Jag kastar på lång tid. Innan rundan. Kastar ja. Du. Ja, det. Jag återgår mot Tim. Den här. Fan! En Ivy. Titta, connect. Oh! Han är arg. Åh, jag är Jonsson. Nej, jag vet inte. I längs då. Ja, ute. Snyggt där. Så ja. Fan, gå och lägg dig ner. Gå och lägg dig. Lägg dig ner. Olof, död. Jag smakar. Hur bra är vi? Han smattrar såna i OS! Ja, nu är det ju obehagligt. Dropp det! Knivar han nu till, det gör inget dumt. Kan ni lämna han i Olof till mig? Nej, han är, har gått. Han är tunnel 1, tunnel 2 är de nu. 2 stycken. Nej! Kom, Olof nu! Knivmannen igång. Bombtåg. Tåget.
Johan försöker klämma med kniven. Så inte du vinner 101, it's a 101 situation. Tilla plants any bomb behind the train. Mot where is he going? James Bond! Shh. Oh, he's going! Tiny. Oh, he's winning it! Oh the my magic God. Tilla! Aj, vad synd. Oh! It's vilken död jag hörde på. Ah, jag får 81 på han. Fan. Var fan kom han ifrån den jäveln nu då? Jävligt ju. Kan fler springa ut? Ja, det har springat själv varje runda. Absolut, jag fixar det. Mm, vill alltså. Glöm inte smaka till för att få det stryk. ja, jag köper en smoke och så köper jag en AK. Så. Malit tid då. Aj, vad synd. Det var så jävla snyggt avbrutet. Jag ska nicka den. Uppe bombtag också. Olof, fuck Olof. Oh! Jag vet inte, jag vet var jag är någonstans. Grymsa som vanligt. Ettan. Connectorn. Han är död i connectorn. Vad gör du? Bombtöget. Men han var ju här. Oh, där var en i tvåan, långt ner. Fick du den i tvåan? en långt ner i tvåan på Danny. Ja, han alltså, som är i tvåan. Han är så jävla kall. Bra. Ah! Rätt i kuken på sista skottet. Ego! ja, jag är med där. Krigar vi. Krigar ihop. Fan, nej. Olof är jätteskadad. Har du jätteskadad, Olof? En edge där han. 97 var han. Här är giganterna. Kan du dö? Shit, det var som att kasta en sån liten dartpil i axeln. Ja, det. Miss, träff, miss, träff, miss. 87 fick han ett. Nej. Piss alltså, piss. Jag kan gå och nu är vi här på varandra. Ja, fast ibland känns det inte sådana gacha-spel på det här området. Hela denna halvleken ska vi bara hylla. Mm. Okej, okay, ingen negativt, bara positivt. Okay, är man negativ åker man ut. Nej. Ja, då kör vi. En ut är jag. Börjar sen gå in alltså, eller på. Flash, Ivy. Ute pop. Med sugna på Ivy. Elskåp! En död, Ivy. En till. I Ali. Fantastiskt gulat. Olof. Härligt. En till, Ivy. Olof. Han är död. En i deras... Han är borta, till länken. Men för i fan. Glöm inte berömma varandra. Alltså, du gör så bra, Daniel. Att du inte... Alltså, det är trevligt, Daniel. Fattar inte. Vi ska kontrollera hur jag gör det. Du bara skjuter varje 12 skott på en sekund. Ja, det var gillar det. 3 skott, tror jag. Va? Tyst. Tyst! Molly, jag tror inte du kan hoppa ner utan att dö. Hej, hoppa på mig! Landa på mig! Nej! Det är plötsligt att ta en nigvar där i mannen. Säg inte det högt, jag kommer att ta bort klippet för helvete. Nigvar, han vet du det ju. Oj, kräft, miss. Han är på hög. Oh! Aj. Håll höger. Oh, gotcha, som blåser av. Jag gör allting själv, eller vad fan händer? Jag bara lade ner en nigvard i bakfingan. Är den skrynkliga? Heter inte en Pokémon typ något sånt? Han som blir 3 stycken när han luckar lerad. Diggas. Får du fokusera på rätt saker till det? Åh, skjut i jävlar. 90 vad? Det är hans hamsar och springer på stadion. Nej, nu drar vi inte det längre för det kan bli fel. Det kan bli jävligt fel. Klipp ut bara det ljudet. Surprising clip just surfaced. One dirty pop! Ni kan ju avsluta Janssons karriär med alltså. Och footballer Pontus Jansson. Bomliga eller? Something really surprising. He's safe. The magic man from Leeds. Måste han be om ursäkt till hela befolkningen.
Du ska dö alltså. Jaha, och jävla bomben leder alltså. Ja. Ja, kommunikation grabbar. Är det Ace Danny? Är det Ace? Släpp den till han. Men tydligen. Han har ingen känsla för något. Läs av situationen. Social kompetens som en jävla fisk. Det är bara döda han nu. Jag tar till Rojan. Smuts! Mellan tågen. Fram med bombtåg. Döda alla. En pop med bomb. Plantan. Det är du själv. Det är bara, jag är själv, då dör jag. Jag har 5 kills. Hur känns det då? Smuts! Vad är det Malo brukar säga? Bra spelat alla de med stjärnor. Bra spelat alla med stjärnor. Jag har ju också satt på den jävla offerplatsen på banan. Är han med? Han är god. Han är död, mannen. Läs av situationen, Tylle! Du sprang och du visste inte var han var någonstans. Han ligger här och ber, sättet som. Alltså, i nästa Spindelmannen-film vill jag se Marley i huvudrollen. Det är helt sjukt som man rör sig på tågen här. Han är lämnar vit vätska, lämnar vit vätska efter sig överallt också. Ja. Yoghurtmannen kallas han. Är det lättmjölkmannen? Har ni sett Marleys datorstol alltså? Ta en bild på din datorstol och se Marley och skicka. Utan att tvätta av den. Fylla, är det sover du? Han är lugnare, får jag spela här? Helvete. Som gubben i lådan kom upp där. Berga till, ska vi ta honom eller? Nej, Tylle, så han är vår gubbe som kommer höga, så smyg du. Okej, defa. Det finns så. Jag har bara. Du defkit det, Tylle. Aaaaaah! Tylle! Ja, det där var lite clownshow. Du skulle bara limmat han så skulle jag skydda dig grabben. Så bams. Det är gott. Kebab och grillsås. Hjälp mig då! Vart är han? Kom på er nu. Sorry till. Öppen aktion. Vet du vad jag lärde var? Ja, det gjorde jag. Det var faktiskt ganska hemskt. Ska du berömma mig för det jag gjorde nyss? Kan du vara lite tyst och försöka prata? Jättebra spelat, Jansson. Fantastiskt. Kan vi spela om det så som vi gjorde sist? Alltså. Som Malin. Jag kan inte alla säga nu, vad bra du gör det alltså. Åh jävlar vilket skott, Janne! Fy fan vad bra du är! Nej, men 5-6-skott! What? Ja, just. Var det bara 2 skott? Jävlar! Det kan vara det sjukaste jag har sett. Och så där har du en också. Tydlig du också. Helvete, Jansson! Ja, men dra åt helvete! Skånska till dig. Vad skånska till dig? Let's go! Vad är det? Ring efter en ambulans, han har satt det i halsen. Han fick tång i munnen. Klippa tång. Där ni låter ju. Feta mamma då bakom. 2 stycken höga. Bomben ligger där uppe. Fantastiskt. En höll bakom. Ute bombtag där nere. Om ni bort chillar läsa av ska jag kniva någon här. Ja, men vi håller han här vid det nuktåget. Sen så har vi en uppe, du kan ta honom i ryggen också, för det vill vi göra. Då får du kniva han! Ja! Tylee! Vad är det till det? Tylee, newly signed to the roster. Jarly. Det var tydligen raka spåret på Ali. Det är länk med bomben. Han visar ni bara upp den. Han går ju Big Buck Olof nu. Fitta också. Ute nu. Kommer mot elskåp mellan tågen, uppe tåget. Det är en jävla nigvard. Hiff. Det är så många där på låga. Nere redan. En uppe höga. Nej. Fan, är det röda mattan på B? Vadå? Den är ju hur som helst. En gick in i röken mot connector. Jag kommer på bakom det tåget. Var är teammannen? Yay! Oh, nästan 10 kills alltså. Fan vad bra match. Oh, fan det känns riktigt tight. Men det var det, du var jävligt låst i Erlin. När vi bytte alltså. Ja, när jag bytte gjorde jag lite nytta. Lite bra Karls och sånt liksom. Nej,
Vad ska man göra nu då när man har sett den här videon? Sök kyckling. Man ska gilla, man ska dela. Man ska lämna en kommentar. Kommentarerna är jävligt. Då bara snälla kommentarer. We'll be right back.